ska jag träffa Dilan Apak och Moa Lundqvist som är två av de absolut roligaste personerna i Sverige. Och det är fakta. Och de älskar också Malmö väldigt mycket. Det är också fakta. De har också gjort en serie som utspelar sig i Malmö som heter Sagan om Dilan och Moa. Ska vi se vad de vill åka idag. Nu kör jag och hämtar upp dem. Häng med. Hej lunch. God morgon. God morgon. Bilkram. Ska jag säga. Hur mår ni? Bra. Bra. Ja. Hur mår du? Bra. Bra, allt är bra. Jag är så himla stressad värdinna. Jag ser detta som att det här är min talkshow lite grann. Ja, ja, det är det väl. Jag är värdinna i alla fall. Och då så har Jamie Oliver sagt att man måste bjuda på någonting till sina gäster. Ja. Slatt som fan. Ja. Ja, men ni jobbar ju med kultur. Ja, jo. Och då måste man ju få kaffe. Då måste man dricka ja. Så nu ska ni få det. Det med lite kaffe. Och sen så ska ni få små bär som ligger där på ett fat. Oj, vet vad det här är? Men det är mullbär. Ja, ja, men jag tänker att ni är så, ni gillar naturen. Mm. Och ni är lite så speciella tjejer. Och mullbär, det är inte inget som alla äter hela tiden. Nej. Det är det lite speciellt. Det är något som många skulle säga, vad är det här för konstigt? Ja. Men detta är ju väldigt vanligt där jag kommer från. Det är konstigt ja. Alltså. Mm. I Kulustan. Men alltså, åka till Sofielundsparken. Först ska vi titta på den. Mm. Eller Enskifteshagen som den också heter. Det är ditt place. Ja, det är mitt place. Mm. Som du har valt som en av dina favoritplatser. Ja, jag älskar den platsen. Mm. Berätta varför så kör dit. Men Sofielundsparken älskar jag så mycket för att det verkligen är en... det är kontrasternas park tycker jag. Mm. Det är liksom hundägare och jättemycket narkomaner men också jättemycket småbarn och barnfamiljer och så här förskola. Oftast inte samtidigt ändå, det får man väl ge. Nej, inte samtidigt. Och här ser vi liksom glimtar från parken. Mm. Men det är väldigt mysigt. Det är jättemysigt. Många sevärdheter runt parken. Mm. Alltså vi har ju den här kulturljudzonen alldeles i närheten. Jaha, den har jag inte varit på. Nej, det är liksom det här industriområdet är liksom skyddat alltså, så att det ska få låta mycket där. Mm. Så man kan ha kulturevenemang och sånt utan att grannar klagar. Ah. Det finns också en spådam. Mm, just det, Kungsgatan. Ja. Har du varit hos henne? Ja, två gånger. Oh. Det var, hon sa väl att du inte fick. Nej. Att du skulle köra traktor istället. Du, nej, du ska inte komma nu. Du ska köra traktorn. Okej, men nu ska vi till ditt ställe då, Moa. Ja, nu har vi varit här. Vi bor ju väldigt nära Sofielundsparken. Mm. Det är ju liksom ett vardagsinslag. Ja. Ja. Vi är här i Malmö. Sen har vi ju då Kallis. Havet, det är ju en liten bit. Mm. Vilket betyder att det är ganska sällan jag orkar. Just det. Det är ändå 4-5 kilometer. Ja, det. Men det är ändå en plats som jag brukar åka till så ofta jag kan. Mm. Faktiskt. Och kallbada. Och kallbada. Året runt eller är det sommarbada? Året runt. Ja. Bara en parentes, men nu kör vi ju förbi lägenheten där vi spelade in Sodom säsong 1 tillsammans tjejer. Ja, men det måste vi prata om. Alltså, er kärlek också för Malmö. För den är ju nästan oöverträffbar. Men jag vet inte om det är så länge, för nu är ni ju så Österlen-damer. Men vad är det som har liksom fått er att gilla Malmö så mycket? För mig är det i alla fall det att det finns mycket kultur. Mm. Och att det finns så mycket gräsrotskultur. Ja. För att jag antar att det hänger ihop med saker som att det går att hyra till exempel en replokal eller... Titta då. Hallå! God morgon! God morgon! Jag känner verkligen inte igen. God morgon! Var det någon vill känna? Nej, jag tyckte han så trevlig. Ja. Ja, det är det jag gillar med Malmö, man kan hälsa på folk. Jag känner honom. Nej, men precis, det är så pass... Det är så pass billigt, tror jag. Alltså, det finns ofta... Jag tänker mig det, jag vet inte, men jag tänker mig att det finns ett samband mellan att man kan vara i stan och hålla på med konstiga, olika kulturgrejer. Mm. Att man inte måste åka iväg utanför stan för att ha råd att vara någonstans och repa eller ha föreställning. Nej. Man kan vara i stan och leva och göra kultur. Mm. Och det är så många som... håller på med kultur som också håller på med annat och har andra jobb och det är liksom inte en press kring det. Nej. Utan allting är mycket mer lustbaserat.
Men ni kommer, du kommer från Umeå. Ja. Och du kommer från Täby. Ja, Täby. Ja, Täby, det är ju faktiskt inte riktigt Stockholm. Nej. Det är lite finare än så. Ja, ja, precis. Lite utanför. Men sen så kom ni till Malmö för att skapa kultur. Mm. Mm. Jobba med på tankesmedjan. Det var så ni träffades. Ja. Jo, men det är väl snart 10 år sedan. Och vi hade ju bara följt varandra på Twitter innan. Så ni kände till varandra så. Ja. Moa var en sån mystisk, jätterolig tjej på internet. Och så visade det sig att hon jobbade på det programmet där jag skulle liksom in och provjobba. Ja. Och så fick jag jobbet och så klickade vi ju ganska snabbt. Ni har podd ihop och ni gör, skriver manus och gör tv-serier och spelar grejer. Och gör impro, teaterimpro. Min fråga ett är en fråga är om ni har bråkat någon gång. Vi har aldrig blivit ovänner. Nej. Har ni aldrig blivit ovänner? Alltså vi har aldrig blivit det på ett sånt här sätt att man liksom, man klarar inte av att prata med varandra eller man liksom är arg eller sådär. Nej. Men vi har ju haft så här relationella perioder som har varit svåra. Mm. Svåra relationella perioder. Mm. Där man inte förstår varandra eller det finns otrygghet i relationen eller man tvivlar på sig själv och hur vidare det ska funka och vad ska hända i framtiden och sådär. Mm. När det, främst såklart när det har hänt stora så här livsförändringar, flytt och jag fick barn för 1,5 år sedan, det var innan det var också så här, blir oroligt ju, i relationen, typ vad ska det innebära och då har vi ju behövt jobba på, prata. Är ni bra på det då? Bara, nu känner jag så här, var sårbar och kunna Vi har faktiskt övat jättemycket på det och det är ju jättesvårt och läskigt men, men när det finns ett tryggt fundament så går det. Mm. Men nu ska ni få gå här till er favoritplats. Nu har du inte riktigt fått säga varför. Men det känns ganska uppenbart. Jag gillar att bada. Tack för nu.